Vi var ju iväg igår liksom. Eller på vår dejt förut. Och jag kände väl att... att det kändes som att det var speciellt på något sätt. Och... eftersom du ska med iväg med Amanda idag så känner jag så här att... Alltså jag förstår att ni ska iväg och allting så. Men att om du gör samma sak med henne som du gjorde med mig. Eller var med mig. Så vill inte jag. Nej. Eller kan inte jag. Nej, men det förstår jag ju. Ja. Jag hoppas ju verkligen nu när han ska iväg med Amanda att han inte är på samma sätt med henne. Men klart tanken har slagit liksom att ska han iväg och köra samma race idag liksom. Jag tyckte vi hade verkligen supermysig kväll ju. Mm. Och vi kom verkligen varandra närmare, häng på också ju. Mm. När Sofie sa som hon gjorde det. Första tanken var liksom att oj liksom, det här är på allvar ändå. Jag vill bara make it clear, ta om det. Bra. För jag... Ja, men det känns bra att du... det. Ja, men det känns skitbra för du är ytterligare en grej som jag känner mig ännu tryggare än att du känner som du gör. Mm. Ja. Mm. Så det var bra. Mm. Hoppas du får en trevlig kväll. Ja, du med. Mm, det, det kändes väldigt seriöst faktiskt. Och det blev liksom rung som värsta. Det kändes riktigt liksom. Både bra och nervöst samtidigt inför kväll. Med dejten med Amanda, det påverkar liksom. Jag ser mest faktiskt fram emot att bara prata vanligt med Johan. Alltså vi redan pratar känslor och sånt där känns som. Och... klart vi kommer prata sånt också. Jag tror jag sagt att det kommer göra. Men det känns som att jag vill liksom bara se hur en normal konversation är. Jag vill liksom bara prata med han. Där kör vi. Oh, shit! Okej, okay, jag försökte styra för en gång. Gud vad bra. Men nu är det avgörande här. Den sista slutdejten här med Amanda. Hur det känns som vi... Har vi mycket gemensamt eller är det bara den här småflörten där hemma? Måste få reda på det. Så jag kände redan efter speeddating att det var någonting som fanns där. Att det kändes bra. Men då är ändå så här, det är så pass tidskede som jag inte, liksom, inte vågar tänka på det riktigt så. Men sen efter gruppdejten så visste jag att jag hade känslor för honom. Som bara blivit starkare sen jag kom till gården här också. Så tjusigt! Jajamensan. Varsågod Amanda. Jag kan inte säga att jag känner Amanda fullt ut på den här lilla korta tiden. Jag känner ingen att känna fullt ut. För jag vet inte hur de är i sin vardag kanske. Eller med sina vänner eller hela den här biten. Det känns bra med henne. Jag tycker vi... Det känns bra. Det är en varm, härlig känsla. För hon är så god, liksom. Hon är härlig. Men du känner dig liksom tryggare ner med mig, om man säger. Liksom. Eller är det någonting du fattas där, liksom? Hos mig. Ja. Nej, men, jag känner liksom att... Det kan vara den rätta för dig, liksom. Ja, alltså jag kan ju se en framtid med dig. Jag har ju tyckt överhuvudtaget om typ sen det bara jag och Sofie kvar att Johan blev mer avslappnad. Att han är med sig själv. Gud vad gott. Nu för tiden då. Annars jag tyckte det var skönt också att liksom se att man kan prata allvar med han liksom. Så det var jätteskönt. Du vet efter vår gruppdejt när du och jag gick iväg så här. Då kändes det som att du var seriös verkligen. Du kände inte det innan? Men då visste jag ju inte. Nej, det är sant. Då hade jag ingen aning liksom. Då hade jag bara sett det 5 minuter. Mm. Sen när man kom till gården så kände jag också bara i början. Men sen började man liksom bli så här att... Men gud, han kanske spelar ett spel. Alltså, man vet ju inte. Man vet inte vad du gör med de andra tjejerna. Mm. Det var bland de första gångerna vi verkligen var ensamma. Och det var liksom ingen som kunde komma och störa. Så det var så skönt att... att liksom bara vara naturliga. Alltså slippa oroa sig för någonting. Så det var... Helt underbart var det.